En fråga som tenderar att dyka upp lite då och då i spelmedia är huruvida det är okej att köpa ett spel när en eller flera av de som jobbat på spelet är dåliga. Borde man verkligen ekonomiskt stötta någon som exempelvis har hemska åsikter eller har betett sig väldigt illa? Och det är en på många sätt intressant fråga, absolut. Kan man skilja en kreatör från deras verk? Men personligen är jag mindre intresserad av en diskussion som i slutändan handlar om en enskild individ än av den större frågan: borde man ekonomiskt stötta ett system som rutinmässigt utnyttjar människor? Med andra ord, är det moraliskt försvarbart att konsumera spel under kapitalism? Efter att spelgiganten EA publicerade sin tredje kvartalsrapport för år 2019, ja, finansår är konstiga, så sjönk värdet på deras aktie med 14%. Intäktsförväntningarna låg någonstans runt 1,75 miljarder dollar, men i slutändan så hamnade summan någonstans kring 1,61 miljarder dollar. En av anledningarna bakom denna missberäkning beror på hur mycket EA förväntade sig av förra årets Battlefield-spel. I februari 2019 hade Battlefield 5 sålt 7,3 miljoner exemplar och har säkerligen sålt ännu fler sedan dess. Och även om det är siffror som en definitivt inte borde fnysa åt, är det precis vad EA gjorde. EA förväntade sig nämligen att Battlefield 5 skulle sälja i alla fall 8 miljoner exemplar. Och det kanske inte är så konstigt egentligen med tanke på att det föregående Battlefield-spelet, Battlefield 1, blev studion DICEs största spelsläpp någonsin. Klart att farbror EA blev besviken, och ja, det är så han heter, jag har faktiskt googlat. Men återigen, det här var 7,3 miljoner exemplar sålda. Även om det var lägre än förväntningarna, åtminstone så är det väl en vinst? Eller? Nej. Ett av de största problemen med kapitalismen är att vinst inte är riktigt lika viktigt som tillväxt. Vinst håller skutan ovan vatten, men om EA vill fortsätta segla så måste de övertyga sina aktieägare om att mer pengar väntar bortom horisonten. Pengar så långt ögat kan se. Och 7,3 miljoner exemplar av ett tv-spel, det genererar mycket pengar. Men det genererar inte alla pengarna. Inget företag som jobbar med utveckling eller utgivning av spel, eventuellt med undantag för något litet indieföretag drivet av eldsjälar, har som huvudsakligt mål att skapa och släppa bra spel. Spelens kvalitet är alltid enbart en bieffekt. Målet är att tjäna pengar och att konstant tjäna exponentiellt mer pengar. Det är sant att bra produkter ofta är ett bra sätt att tjäna pengar, och på så vis kan man såklart argumentera att de här två målen inte står i konflikt med varandra. Men det är viktigt att komma ihåg att om ett företag får välja mellan att göra ett bra spel och tjäna maximalt med pengar, så kommer de alltid välja det senare. Intressant nog är det här en central idé i hela kapitalismen, att om vi bara låter människor agera med målet att tjäna pengar så kommer det av en händelse också leda till saker som är bra för samhället som stort. Även de som stöttar kapitalismen tenderar att erkänna att positiv samhällsutveckling bara är en sidoeffekt av att folk kämpar för att göra sig själva rikare. Ta bara trickle-down-teorin, vars hela tes är att om vi bara låter rika människor bli rikare så kommer lite pengar råka trilla ner på de fattiga också. De kan inte ens föreställa sig ett ekonomiskt system där vi har det gemensamma intresset i fokus. Vilken extremt deprimerande syn på världen. Gamers med stort G är inte sällan arga på företag när de tar beslut som upplevs som cyniska och giriga. När exempelvis en stor utgivare lägger ner ett fram emot sett Star Wars-spel till förmån för projekt som anses mer ekonomiskt gångbara. Men människorna bakom den här kritiken tycks allt som oftast helt oförmögna att sätta den i en större kontext. Man är såklart väldigt arg när ett spel man väntade på blir nedlagt, men ilskan är som bortblåst när samma studio sen släpper ett spel man verkligen vill ha. Och det här går såklart att se som naturligt. Man blir upprörd när systemet fungerar dåligt och glad när systemet fungerar bra. Men sanningen är att det här inte är ett fall av att systemet fungerar dåligt och ett fall av att det fungerar bra. Båda är fall av att systemet fungerar exakt som det är tänkt att fungera. Bra spel, dåliga spel, till och med nedlagda spel är alla resultatet av samma kapitalistiska maskin.
Och det är inte jag som försvarar maskinen för att den ibland skapar bra spel. Det här är jag som pekar ut att maskinen inte bryr sig ett skit om kvaliteten på spelen. Är spel konst? Nej, spel är produkter. Begreppet crunch time, eller crunch, används för att beskriva en arbetsperiod som innefattar ofta extra långa och extra hårda arbetstimmar för att hinna med en deadline. Timmar som arbetarna väldigt sällan får någon form av kompensation för. För den som läser nyheter om tv-spelsindustrin är spelutveckling och crunch så gott som synonymt med varandra. När det rapporterades att Rockstar-anställda jobbade 100 timmars veckor under utvecklingen av Red Dead Redemption 2 var det väldigt många som såg problemen. Men det fanns också de som menade på att de är ju vuxna människor och om de vill jobba extra timmar på ett spel de verkligen brinner för, ja då ska de väl få göra det. Det är konstigt, minst sagt, att ifrågasätta kritiken mot crunch snarare än att ifrågasätta arbetskulturen som har blivit så pass normaliserad att folk självmant väljer att jobba obetalda arbetstimmar. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. Det kommer alltid finnas de som brinner för sina projekt, men att påstå att crunch time är frivilligt är ganska naivt. Du kan absolut strunta i att jobba obetald övertid, men då det här är en bransch som många andra som förväntar sig och framförallt uppmuntrar till crunch time, så finns det en ganska stor risk att dina chefer bara gör sig av med dig om de känner att det finns andra som är mer villiga att offra sina privatliv än vad du är. Men inte ens den personen sitter säkert. Telltale Games avskedade 200 av sina helt ovetande anställda förra året. Och som om inte det vore illa nog, så fick de inget avgångsvederlag överhuvudtaget. Sånt här tolereras för att produkten alltid går före arbetarna. Och sanningen är den att till och med vi som konsumenter tycker så. Åtminstone till viss del. Och det är en väldigt jobbig sak att erkänna, men visst fanns det ändå en del av dig som blev så glad att du skulle få se slutet på Clementines resa i The Walking Dead trots allt. Ja, de för detta Telltale-utvecklarna förlorade sina jobb och fick ingen kompensation för det, men du har ju följt den här spelserien sedan år 2012. Du måste ju se hur den slutar. Eller hur? När spelproduktion maskeras som en industri driven av passion är det väldigt mycket som tolereras för konstens skull. Saker som att Activision Blizzard vill ha regelbundna uppdateringar om deras anställdas graviditeter, eller att Riot Games har haft, eller fortfarande har, ett väldigt fientligt arbetsklimat för kvinnor, eller att arbetarna på Quantic Dream spred sexistiska, homofobiska och rasistiska bilder och kommentarer till varandra för skojs skull, eller att BioWare-anställda jobbade så fruktansvärt hårt med både Mass Effect Andromeda och Anthem att begreppet stretch casualties myntades när folk mådde så dåligt att de till sist bara försvann och var borta i 3 månader. Absolut att det här handlar om vuxna människor som absolut kan byta jobb om de känner att arbetsförhållandena är dåliga. Men som de här nyheterna tydligt visar och fortsätter att visa, för de tar ju aldrig slut, så handlar det inte bara om en dålig arbetsplats. Det här är hela branschen. Företag försöker för det mesta tona ner delen där de är hjärtlösa girighetsmaskiner. De sätter upp ett trevligt ansikte utåt och utöver att sälja spel säljer de oss också idén om att de faktiskt bryr sig om konsten. En idé de sedan använder för att sälja mer spel och för att motivera och ursäkta oanständiga arbetsförhållanden för sina anställda. I sin Developer Satisfaction Survey från 2017 visade International Game Developers Association, eller IGDA, att mer än 3/4 av spelutvecklare har jobbat med någon form av cruncharbete det senaste året. Det är alltså en majoritet som har jobbat utan betald övertid.
Till viss del förstår jag verkligen idén om att crunch är, om inte direkt bra, så i alla fall naturligt i spelbranschen. Spel är kreativa produkter och ibland när vi är kreativa så tappar vi bort tiden och jobbar ohälsosamma mängder timmar drivna av passion för projektet. Jag har gjort det många gånger på projekt för Svampriket. För att bryta illusionen av den här videon lite så är det här stycket bokstavligt talat den första delen av manuset utöver en öppningsreplik som senare ströks som jag skriver. Så jag kan inte 100% säga att det här stämmer, men jag lär ha crunchat på den här videon. Så ja, jag förstår att människor kan se crunch som en naturlig del av kreativt arbete, absolut. Och om företag kan sälja oss idén att deras anställda väljer att jobba så här för att de är drivna av passion, så kan de distrahera oss från det faktum att arbetarna i slutändan måste leverera för att behålla sina jobb. Men vi får aldrig glömma att det här är människor vars förmåga att betala hyra och köpa mat är direkt avhängig på om de anses ha jobbat hårt nog. Och med det i åtanke kan vi verkligen helt säkert säga att den där övertiden var driven bara av ren passion. Activision Blizzard gjorde ett rekordår under år 2018 och som innan nämnt så är ju huvudfokuset med ett kapitalistiskt företag tillväxt. Så det här kan ju inte varit någonting annat än en bra nyhet för Activision Blizzard, eller? Nej! Vadå, har ni inte lärt er någonting? Det var bra, till och med fantastiska siffror. Men återigen så var det inte siffrorna som ledningen var ute efter. Så istället för att vara nöjda med det bästa försäljningsåret i företagets historia så firade Activision Blizzard med att avskeda 800 av sina anställda. Allvarligt. Men det är ju ett effektivt sätt att reducera kostnader och se till att fokus läggs på produkter som inte bara tjänar pengar, men som tjänar mest pengar, som Call of Duty eller Candy Crush. Men, och jag känner att jag behöver upprepa det här, 800 människor avskedades när det gick jättebra för företaget. Now I can buy that condo in Hurricane that I've been wanting for so long. Av logiska skäl så tänker jag inte uppge vem den här personen var eller på vilken arbetsplats det var. Men för några år sedan så hade jag en chef som på riktigt skämtade om att det bästa för företaget hade varit om de slapp betala mig och mina kollegor för att vi kostade så mycket. Och det var väl inte särskilt chockerande att det var åsikten chefen hade. Men det var ganska chockerande att han kände att han bara kunde säga det rakt ut. Min poäng här är att passionen du har för det du gör, den spelar ingen roll. Din vilja att arbeta obetalda arbetstimmar, det spelar ingen roll. Större företag som Activision Blizzard bryr sig endast om sin bottom line. Och om du står i vägen mellan dem och deras bottom line, då kommer du tas bort från ekvationen. The old and the weak are doomed. Företag bryr sig inte om sina anställda. Det här är inget nytt och inget unikt för spelbranschen. En grundstom i den kapitalistiska propaganda vi konstant marineras i är nedvärderingen av arbetarens roll. En vanlig kritik mot socialismen är hur den ska göra oss alla till identitetslösa kloner. Men under kapitalismen som arbetare ses som och i praktiken görs till en förbrukningsvara. En resurs som företag bör ha så mycket frihet att bestämma över som möjligt. För vad som är viktigt är företagen. Jobbskaparna. Inte de som faktiskt arbetar. Jobbskapare. Är det inte en bizarr tanke att de som skapar uppgifter som måste utföras är viktigare än de som faktiskt utför dem? Den här fetischiseringen av jobbskapande företag gör att vi tar många saker som nödvändigheter, som naturliga, som inte är och inte behöver vara det. Spel behöver inte skapas med målet att maximera vinst. De behöver inte skapa sitt system där människorna på toppen tjänar hundratals, tusentals gånger mer än människorna på botten. Motivationen bakom spelskapande måste inte vara en konstant, exponentiell ökning av intäkter. Och om det nu börjar dyka upp tankar i ditt huvud som att investerare måste få utdelning eller att de höga lönerna krävs för att attrahera de bästa cheferna, så vill jag att du kommer ihåg att det bara är sant i ett väldigt specifikt ekonomiskt system. Och om det systemet inte tjänar de som lever i det... Do you believe in the power of the free market? Så hur löser vi detta?
Eller hur löser vi detta utifrån förutsättningarna vi har i det här kapitalistiska systemet? Ett bra ställe att börja, ett ställe som vissa redan har börjat på, är att starta fackförbund för spelutvecklare. Så att när till exempel NetherRealm Studios delar ut för låga löner så finns en mellanhand där som kan säga att sån skit är inte okej. Era bajskorvar. Aktivistgruppen Gameworkers Unite gjorde väldigt stora framsteg under slutet av 2018 när fackföreningen Independent Workers Union of Great Britain blev landets första representant för arbetare inom tv-spelsindustrin. Här i Sverige ser det dessvärre ut som att vi kommer få vänta ett tag till, åtminstone när jag och Linus spelar in det här, men snöbollseffekten är otvivelaktigt i rullning. Det kanske är lite cyniskt att säga, men jag tror att en av de stora anledningarna till varför vi inte har pratat om fackförbund inom tv-spelsindustrin så här seriöst förrän nu är för att det helt enkelt inte är ett särskilt sexigt ämne. Varken för de som är ganska oinsatta eller för företagen som inte vill ha någonting med fackförbund att göra. Vi alla har också varit en del av en konsumentkultur som under väldigt många år ville hålla tv-spel och politik separata från varandra. Men sen hände Gamergate. Och att inte prata om politik i tv-spel efter det var så gott som omöjligt. Och idag har samtalet lett oss till politiken utanför tv-spelen. Och Gameworkers Unite är bara nästa naturliga steg. I don't suppose you'd formally join the Workers' Party? I'm not much for politics. Spelbranschen är såklart inte ensam om att fungera så här. Det här är marknader under kapitalism. Och spelbranschen är inte heller den värsta förövaren. Men många av de värsta dragen i nyliberal kapitalism är väldigt tydliga just här. Målet är alltid att maximera vinst. Allt annat, inklusive människorna som faktiskt genererar den vinsten, är som bäst sekundärt. Så går det att etiskt konsumera spel överhuvudtaget? Om man har en antikapitalistisk syn på samhället, vilket jag uppenbarligen har, så är all konsumtion, quote on quote, problematisk. Och när den problematiken bubblar upp till ytan är det svårt att inte bli arg och känna för att bränna ner hela systemet. Men nu ska det se ut rent praktiskt. Ska vi bojkotta spel? Alla spel? Vissa spel? Jag menar, jag äter fortfarande kött och det är ganska uppenbart att man borde sluta med. Jag har tidigare uttalat mig emot konceptet att rösta med plånboken. Jag har stått i stor del fast vid det. Det är inte ett effektivt sätt att få till förändring och kan till och med vara kontraproduktivt. Men det betyder inte att man inte har något ansvar för vad man lägger sina pengar på. Och ibland kan att inte direkt ge pengar till något dåligt vara anledning nog att inte köpa något. Även om det inte leder till stora strukturella förändringar. Men det viktiga än att prata med sina pengar är att prata med sin mänskliga mun. När de här sakerna händer, var inte tyst. Låt människor veta att den här skiten inte flyger, eller i alla fall inte borde flyga. Fortsätt inte bara som vanligt, glöm inte bort att företag kan suga även när de släpper bra spel. Och om du någon gång känner impulsen att ställa dig mellan ett företag och någon som kritiserar företaget för hur de arbetar, pausa och fundera på varför du känner så. Det är ett företag du pratar om, en ansiktslös entitet som inte bryr sig ett skit om dig. Och det stämmer även om de kanske råkar ha gjort ett spel som du älskar. De bryr sig inte om dig utöver som en möjlighet att tjäna pengar. De bryr sig om spelet utöver som en möjlighet att tjäna pengar. Och de enda som eventuellt bryr sig mer om spelet än så, de som faktiskt har skapat det, ja, företag som stort bryr sig inte om dem heller mer än som en möjlighet att tjäna pengar. Och känns inte det ganska ruttet, kamrat? Oh, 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 oh. Hej! Wow! Den här videon har tagit en evighet att få ihop. Jag och Pim fick idén till den här videon oberoende av varandra någonstans i januari-februari och har jobbat på den i bakgrunden sedan dess. Vi var lite oroliga att den skulle vara mindre relevant när den väl kom ut, men som tur är så har spelbranschen fortsatt vara ett absolut helvete. Bara nyligen så meddelade Nintendo att de skjuter upp Animal Crossing för att värna om sina anställdas hälsa och blev belönade med att tappa $1 miljard i värde. Ett typiskt tecken på ett välfungerande och hälsosamt system. Jag vill slänga iväg ett tack till kollektivet Livet som hjälpte till att ordna den lokal som jag använde för inspelning.
Och såklart tack till våra Patreons som stod för pengarna för att betala för lokalen. Ingen av oss på riket gör det här för att tjäna pengar, men tack vare våra Patreons kan vi i alla fall göra det utan att gå så mycket back. Så, det var det. Tack för att ni tittade. Vi ses i revolutionen. To blow up my team.